förra året. Vann Charlotte Nilsson med 1001 natt. Men det var många av artisterna som vann Svenska Folkets Hjärta. En ny vinnare ska utses i den 40:e upplagan av Melodifestivalen. Vem kommer att försvara Sverige på hemmaplan i den stora internationella finalen? Melodifestival 2000, fredag klockan 20. Okej, så här då. Nämn band som säljer mer t-shirts än skivor. Anthony O'Leary. Misfits. No FX. Fan. Suicidal Tendencies. Inspired Carpets. Carter. Nämn band som säljer fler klockor än vad de säljer skivor då. Paolo Mendoza gjorde en klocka faktiskt. Med Swatch. Man utvecklade tillsammans med dem. Den sålde. Artister ska inte knacka för att de kommer bli helt värdelösa när de kommer ut från avgiftningskliniken. Exakt, alltså om man börjar skjuta hårs, då måste man ju sluta skjuta hårs. Och när man slutar skjuta hårs, då blir man helt glad och high on life och värdelös som artist. Ja, men det är som Brett, Suede Brett. Ja. En ganska bra rockare i ett ganska bra band. Mm. Som rätt som det dyker upp i de här färgglada tröjorna där det står Just Say No med stora bokstäver. Just det, så ler han från scenen och klappar händerna i takt och skriker Good evening Sweden, it's great to be back. Alltså det är en sak att Karn är Sverigevän, men en Sverigevän som är high on life, det är där vi måste sätta ner foten. Det är där vi måste dra gränsen. Det är skillnaden det. Alltså som James Brown, 40 år utan knark. Jättebra. Sen blir han 66 år gammal. Då är det 32 år efter Sex Machine. Då börjar han ta massa PCP och jaga sin fru med ett muskudunder över tre delstater. Alltså det är inte funk. Det är inte funk. Det svänger inte det där alltså.